Thank you.
Så roligt att du är med oss den här annan dagen. Härligt att få ha den här gudstjänsten tillsammans. Och vi gör det ju idag där du är och där jag är också. Och det är det som är så härligt att vi faktiskt är kyrka där vi finns. Och just den här andra dagen så har vi valt att göra det här helt enkelt online. Och tack för att du är med oss, kanske på öppna kanalen, YouTube, närradion, vad vet jag. Du ska vara varmt välkommen. Och vi ska ha en härlig stund tillsammans, ungefär 40 minuter, så vet du vad du har framför dig. Och bara så välkommen till kyrkan. Och till att börja med så ska vi få lyssna till ett par härliga julsånger. Så Lollo, du får ta med oss. Did you know that your baby boy
sight to a blind man. Mary, did you know that your baby boy would calm a storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? And when you kiss your little baby, you kiss the face of God. Oh, Mary, did you know? Your baby boy is Lord of all creations. Mary, did you know that your baby boy would one day rule the nations? Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? The sleeping child you're holding is the great I am. Oh, Mary, did you know? Ska vi göra så att vi ber tillsammans just nu och tacka Gud för att han sände sin son. Och vi ska be också för alla de som just nu faktiskt känner sig ensamma, som tycker att det här är en tuff tid. Det är många som älskar julen, men det är också många som har det väldigt svårt just nu. Låt oss bara be tillsammans där vi är, tillsammans för alla oss och alla som är med just nu över på alla olika platser. Så vi ber tillsammans. Far Gud, jag tackar dig att du faktiskt valde att sända din son. Tack Gud att du kom och blev född hit som människa genom Maria. Vi tackar dig att Maria sa sitt ja till din kallelse. Vi tackar dig Gud för att vi genom dig kan få frid, att vi genom dig kan få nåd, upprättelse, förlåtelse, Herre. Be för var och en just nu att vi ska få uppleva att du är med oss, Herre. Den som känner sig ensam, den som kämpar just nu, de som har underbara dagar med sin familj, Herre. Vart vi än är någonstans i våra liv, så tackar vi för att du är där. Du är densamma. Hos dig sker ingen växling mellan mörker och ljus. Så vi tackar dig för din frid som fyller varje hem just nu, fyller varje hjärta just nu. I Jesu namn. Amen. Amen. Hörrni, det är härligt tycker jag att vi kan fira gudstjänst på det här sättet tillsammans nu den här annan dagen. Men självklart så längtar vi tillbaka att få ses också i rummet i kyrkan. Och ni vet att det skiftar lite grann med de restriktioner som är. Men så länge vi har möjlighet så kommer vi att fortsätta ha våra dörrar öppna också hit till våran byggnad. Och därför är du varmt välkommen nu direkt här. Första söndagen i det nya året, den 2 januari. Jag tänker att det finns inget bättre sätt än att få börja året verkligen i Guds hus tillsammans. Vi kommer fira nattvard, kommer en härlig söndag, så missa inte det nästa söndag. Sen under januari, så du som har varit med i kyrkan ett tag vet att vi brukar ta en speciell tid att få be och fasta och söka Gud på det sättet. Så att från den 10 till den 30 januari kommer vi ha 21 dagar bön och fasta. När vi kommer att be tillsammans, söka Gud tillsammans. Vi kommer ha några gemensamma bönesamlingar, dagliga andakter via sociala medier. Vi kommer också få besök en söndag faktiskt av Thomas Sjödin som kommer predika, och vi ser fram emot. Det brukar vara speciella veckor verkligen där Gud talar och berör. Och jag tänker inte att det handlar så mycket om att, vad ska man säga, att vi ska komma till Gud med alla våra
önskelistor, utan det är verkligen ett sätt att Gud säger: Gud, det här året tillhör dig, du är nummer ett i våra liv, du är nummer ett i vår kyrka. Så vi bara öppnar våra hjärtan. Gud, vad vill du säga, vad vill du tala till oss? Så missa inte det nu i det nya året, 21 dagar bön och fasta. Jag tycker också att det är ett väldigt härligt tillfälle att när januari drar igång att få läsa Bibeln. Kanske det har varit lite segt med det på den fronten. Jag själv känner att de sista månaderna har jag liksom haft min bibelläsning lite... Det har inte haft en supertydlig plan, utan jag har läst genom evangelierna, kan man säga. Men jag ser fram emot att den 1 januari få liksom... på nytt här, sätta igång och läsa Bibeln på ett genomtänkt och koncentrerat sätt. Och det finns så många sätt att göra det, och ett sätt är genom Bibelappen. Vår kyrka har tagit fram ganska många bibelläsningsplaner faktiskt vid det här laget. Och jag vet att det är, jag skulle haft en exakt siffra på det, men alltså det är över 500 000 människor som har påbörjat någon av våra läsplaner runt om i världen. Och över 100 000 som har fullföljt någon av dem. Så det är otroligt vad det kan få betyda. Och vill du hitta en bra bibelläsningsplan, om du inte vet vad du ska göra, så gå in på skodepings.se/bibeln. Där har vi samlat alla våra läsplaner som har kommit ut härifrån kyrkan. Så bara klickar du på den, så får du upp den i din bibelapp, och så kan du börja året med att läsa Bibeln. Det tycker jag är ett fantastiskt bra sätt att göra det på. Hörrni, vi ska få läsa Bibeln tillsammans nu, på tal om det. Det passar väl väldigt bra. Och har du varit med oss de här sista söndagarna i december, så vet du att vi har pratat om julens berättelse från lite olika perspektiv. Och idag så kommer vi lyfta två stycken grupper, kan man säga, som är de som kommer för att tillbe och för att se det här nyfödda barnet. Och vi ska läsa i Lukas kapitel 2, vers 8-20. Och där står det så här att i samma trakt fanns några herdar som låg ute och vaktade sin jord om natten. Då stod en Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de blev mycket rädda. Men ängeln sa: var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Vers 15 står det: när änglarna har lämnat dem och återvänt till himlen, sa herdarna till varandra: vi måste gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren låtit oss veta. De skyndade iväg och fann Maria och Josef och barnet som låg i krubban. De hade sett det, berättade de vad som var sagt till dem om detta barn. Alla som hörde det förundrades över vad herdarna berättade för dem. Men Maria bevarade och begrundade allt detta i sitt hjärta. Herdarna vände hem och prisade och lovade Gud för att de fått höra och se just så som det hade blivit sagt till dem. I Matteus kapitel 2 så läser vi vers 1 och 2, sen vers 9-11 om den andra gruppen som kommer för att se Jesus. När Jesus var född i Betlehem i Judeen på kung Herodes tid, då kom vise män från östern till Jerusalem och frågade: var är judarnas nyfödde kung? Vi har sett hans stjärna gå upp och har kommit för att tillbe honom. Vers 9. De lyssnade till kungen och gav sig iväg, och stjärnan som de hade sett gå upp gick nu före dem tills den stannade över platsen där barnet var. När de såg stjärnan fylldes de av mycket stor glädje, och de gick in i huset och fick se barnet med Maria, dess mor. Då föll de ner och tillbad honom, och de öppnade sina skattkistor och bar fram gåvor till honom: guld, rökelse och myrra. De här två grupperna tycker jag nästan ger upphov till den här sången som vi så ofta sjunger runt jul. Kom, låt oss tillbe. Kom, låt oss tillbe. Och det är verkligen hur man skulle kunna summera de här två grupperna, vad de håller på med. Men som alltid tycker jag det är väldigt intressant att få se lite grann mer. Vilka var de här? Vad är egentligen deras liksom sammanhang? Vad hände egentligen? Och det är så häftigt just att trots att Jesus föds i all enkelhet, jag menar, han föds och läggs i en krubba, alltså där man brukade mata djuren, där läggs han i den här otroligt enkla miljön, där föds kungars kungar, ärs herre. Och jag tänker också för Josef och Marias skull, vad viktigt det måste varit för dem
att de får bekräftelse på att det som nu händer faktiskt, att Gud är med dem i allt detta. Att det kommer herdar och säger, det änglar var och sa till oss att idag har Messias fötts, Herren. Och att det lång tid senare, ska vi se lite senare, kommer visa män hela vägen från östern. Och säger, vi har kommit för att tillbe judarnas nyfödde kung. Tänk vilken uppmuntran för Josef och Maria som säkert levde med tvivel. Är det här, vad är det som händer egentligen? Är Gud med oss? Här är vi i den här enkla miljön. Och det är änglakör och det är himla fenomen som kungör att Messias, frälsaren, har fötts. Och två helt olika grupper kommer just för att tillbe det nyfödda barnet. Dels har vi herdarna på ängen och Betlehem, det kanske du känner till, men Betlehem ligger ungefär 8 kilometer från Jerusalem. Det är alltså väldigt nära Jerusalem. Det var en liten, liten stad. Hade max 1000 invånare. Kanske så få som 400-500. Och namnet betyder brödhuset. Betlehem. Och därför är det intressant också att tänka på att Jesus säger att jag är livets bröd. Och han föds i brödhuset. Och på de här ängarna, med tanke på att det var så nära Jerusalem, så på just de här ängarna så föddes inte vilka lamm upp som helst. Utan de lammen som föds upp här används i hög utsträckning som offerlamm i templet, bara ungefär mindre än en mil därifrån. Så herdarna som alltså är här ute på ängen, de föder upp lamm som då ska användas till offer, inte minst påskalammet, men också till de andra offren. Och det är knappast någon slump att det är just här också som Jesus föds, att det är just den här gruppen som änglarna visar sig för. Jag tycker också det är häftigt att de här herdarna, de har noll förväntan. För dem är det bara en vanlig natt. Alltså det är säkert lite långtråkigt, lite kallt. De håller på liksom och lägger pinnar på elden. Och där sitter de en natt till utav alla 1000 nätter. Men så kommer änglarna till dem för att tala om att frälsaren har fötts. Det är också intressant att, jag menar, herdar, det var ett vanligt yrke, men det var knappast något prestigefyllt yrke. Gud väljer att komma till de enkla människorna. Han väljer att komma till vardagliga människor som inte ens söker honom. Som inte ens kanske vet om att han finns eller ska födas, även om de var judar och säkert hade en förväntan på Messias. Så var det knappast så att de liksom satt där och hade bönemöte för att han skulle födas. Men Jesus, Gud väljer att uppenbara sig just för dem. De kommer inte med gåvor, men de kommer snabbt. De blir de första som får lägga ögonen på Jesus, det fullkomliga lammet. Och de då som har sett och fött upp lamm som ska offras i templet blir de första att se också det nyfödda lammet som ska ta bort hela världens synd. Och det blir naturligt för dem att berätta vad de sett och hört. Jag tycker det är fascinerande. Människor som ibland kommer helt utifrån, inte har någon kontext i kyrkan, eller liksom nästan trillat in och får möta Jesus. Ofta är det så naturligt att berätta. Det är liksom, ja men vadå? Om jag som bara för några dagar sedan, någon vecka sedan, någon månad sedan inte hade något intresse för det här. Om jag har intresse av det här, det är klart att jag vill berätta för mina vänner. Det blir liksom så otvunget. Och trots att det inte är alltid de mest liksom pålästa, så har det där enkla enskilda vittnesbördet en otrolig kraft som de också får ge. Sen kommer en annan grupp män som vi lär känna som visa män från östern. Vilka var de egentligen? Jag tror den kommer de från det stora partiska riket som ju ligger öster om romarriket. Romarriket är den stora supermakten, men vid sin sida har de den andra stora supermakten, nämligen parterriket. Som visserligen var lite på dekis, men fortfarande var väldigt stort. Det sträcker sig ända från Turkiet i väster hela vägen bort till den persiska viken, ett jätterike. Troligtvis var de astronomer som var väl insatta i himlafenomen såväl som historiska skrifter. Och det som vi inte alltid tänker på när vi läser om det här är ju att år 722 så förs Israels folk bort i fångenskap till Assyriska riket. År 586 förs juda folk bort i fångenskap, och där är Daniel, en av de profeten Daniel, som ju blev visa män vid hovet i Babylon. Så alltså i 700 år har det funnits en stark judisk närvaro i de här österrikerna. Kanske var det ättlingar till Daniel som de här visa männen bestod av. Eller så var de helt enkelt lärda män som studerade skrifterna, och det är inte otänkbart då att de ju också då har hört och lärt
läst och studerat om den hebreiske guden och vad han betyder, så att säga. Och de har förstått att det här är någonting som det här himlafenomenet har med en nyfödd kung i Judaland att göra. Fantastiskt. Det står ingenstans att det var tre visa män. Det är en av många såna här lite legender som vi ju så gärna upprepar. Och de kanske var tre, men de kanske inte var tre också. Och det bygger helt enkelt på att de har tre gåvor med sig. Det står bara att det var visa män. Enligt en tidig kyrkotradition så var det 12 förnäma män. Men hur det är med den saken så visar Matteus tydligt. Han vill visa, Matteus som skriver sitt evangelium först och främst till en judisk publik för att visa för dem att Jesus är Messias som skrifterna talar om. Han vill också visa att han är inte bara judarnas kung, han är hela världens kung. Och därför har han också med den här berättelsen om de visa männen. Och det häftigt är att han kommer både till judar och till hedningar. Han kommer till både Israel och till hela världen. Om de här visa männen kom från Babylon så var det ungefär 100 mil bort. Kom de från Persiska viken så är det ungefär 200 mil bort. Om de skulle ta den här sträckan genom öknen så tar det minst 2-4 månader att resa den här sträckan. Vi förstår helt enkelt att de kommer inte dit på natten, och även om vi gillar att ställa fram våra fina julkrubbor hemma där det på ena sidan har vi herdarna, Jesus, Maria och barnet i mitten och de visa männen på sidan, så är det inte så det gick till. De visa männen kom långt senare, kanske ett år senare, kanske 2 år senare. För det är ju den tidsaspekten som vi förstår när de kommer till Herodes och säger att vart är judarnas nyfödde kung? Och när de inte berättade för Herodes, Herodes inte vet det, så vet vi att hans vrede får honom att vilja döda alla barn, alla pojkar som är under 2 år. Och det står också i Lukas där vi läser om, eller det står också i Matteus, förlåt mig, där vi läser om det, att de gick in i huset där Maria och Josef var. Josef som hade släkt där, de startade lite på ny kula och blev kvar i Betlehem en tid efter Jesu födelse. Så Jesus är alltså absolut minst några månader när de kommer, och förmodligen mellan 1-2 år. Och det här med att Herodes väljer att döda de här pojkarna, det är ju en fruktansvärd sak som säger så mycket om honom. Han var en modisk man, han dödade sin fru, sin svärmor, 3 av sina söner, han var en despot. Så det här är helt i linje med hans liksom karaktärsdrag, att om man inte kan få veta vem pojken är, då ska vi döda alla pojkar. Betlehem som var ungefär då max 1000 personer. Om man räknar forskningar efter hur många som föddes, barnadödlighet, så handlar det här om kanske mellan 6 och 20 barn som är berörda. Och ibland så har vi den här bilden av att det skulle vara hundratals eller tusentals pojkar som blir dödade. Men det är ju ändå lika hemskt det som sker. Kejsar Augustus som får höra om hur Herodes behandlar sin egen familj. Han säger bland annat vid tillfället att det är bättre att vara Herodes gris än att vara hans son. Så han hade ett hemskt rykte om sig. Sen så efter besöket av de vise männen så varnas då både de visa männen att inte gå tillbaka till Herodes. För Herodes försökte ju lura dem att han också ville hylla. Men han ville egentligen mörda nyfödde pojken. Och de beger sig tillbaka till sitt land i östern. Och det finns mycket man kan säga om tidsbestämningarna, men det som är väldigt intressant är att den här stjärnan de såg, det finns alltså flera stycken sådana stjärnfall eller kometer och även himlafenomen där Saturnus och Jupiter ställer sig mitt emot varandra, vilket orsakar en väldigt speciell lyskraft som bara skedde var 800 år. Och det här var ett fenomen som babyloniska stjärntydare kände till redan 300 före Kristus. Så de var lärda män verkligen. Och vi har flera sådana exempel på sådana här himlafenomen som äger rum både 7 före Kristus, 3 gånger samma år. Och någon liknande grej som var år 12, år 5, år 4 före Kristus. Så det finns alltså även utom bibliskt så att säga efterforskningar som visar att det fanns den här typen av himlafenomen. Och just de här kometerna som ibland har en svans kan just verka som att det pekar mot en plats.
Och du så tänker jag, men du pratar om 4, 5 och 12 före Kristus. Ja, Jesus föddes tyvärr, men inte just på år 0. Den munken Dionysius, han räknade fel år 525 när han skulle fastställa tidräkningen. Så man tror att Jesus föds någon gång mellan 4 och 8 före Kristus. Men det jag vill säga bara att det finns alltså, så att säga, riktiga himlafenomen som skulle kunna vara just den där stjärnan som de vise männen såg. Och de då kommer till Herodes som var kung för att få veta vart är han. De vet inte att han föds i Betlehem, de vet inte att det är Maria som är mamman, att det är Josef som är styvfadern. De vet bara att en kung har fötts, så de går till Herodes, vilket ju var naturligt, han var kung. Vart är han, kungen? Och de visste att Messias skulle födas i Betlehem, och tänk bara en liten stund på det stora i att Jesus just föds i Betlehem. Här låter Gud en skattskrivning som utlyses av kejsar Augustus sammanstråla med Marias graviditet, så att just de beger sig från Nasaret ner till Betlehem i tiden för att hon ska föda. Och du kanske tycker, vad spelar det för roll? Jag hade inte Jesus fötts i Betlehem så hade han inte kunnat vara Messias, för det sa profetiorna. Så här verkar Gud, vi ser hur stor Gud är som håller hela världen i sin hand och låter allting uppfyllas som var förutsagt genom profeterna. Det är väldigt svårt att bestämma vart man ska födas själv, om man säger så. Men Gud verkar på det sättet så att Jesus föddes just i den staden där Messias skulle födas, som hade förutsagts i Mika profetia. Det är två spännande grupper som kommer för att tillbe. Och bara några stycken lärdomar av det här är för det första att evangeliet är för alla. Berättelsen om herdarna och de visa männen visar flera viktiga sanningar. Jesus föds för alla. De två grupperna representerar två helt skilda grupper. Det är både judar och hedningar. Det är både Israels land, men det är också hela världen. Det är förnäma, de var ju visa män, man brukar tala om kungar, men oavsett vilket så var de upphöjda, förnäma, rika män som hade råd att göra den här långa färden och kom med dyrbara gåvor som de ville räcka fram till Jesus. Och de kom till de enkla hedarna. Och då Gud kommer också till de som både aktivt söker och efterforskar. Jag menar, de visa männen, de gick långt för att faktiskt få upptäcka och se det som de hade upptäckt i sina studier. Medan de herdarna som bara råkade vara där också fick möta den nyfödde kungen. Evangeliet är för alla. Och där vill jag också säga att det handlar inte om oss, men det handlar om oss. Du vet att julevangeliet har bara en huvudperson, Jesus Kristus. Men det som han gör, att han föds, det påverkar alla. Och livets mening står inte i att finna och uppleva uppfyllelsen av oss själva, utan i mötet med han som uppfyllde profetiorna och gav vår liv en ny mening. Det sista som jag också tänker och som är vår respons på detta fantastiska goda nyheterna är: kom, låt oss tillbe. Kom, låt oss tillbe. I mötet med Immanuel, Gud med oss, kallas vi att tillbe. Och där finner vår inneboende längtan att få tillbe sitt rätta, liksom, sitt rätta mål. Jag tror att vi faktiskt är skapade med en längtan att tillbe någonting. Och när Gud tar bort rekvationen, då kommer vi tillbe, liksom rikta vår tillbedan fel. Vi kommer rikta det mot andra människor, mot våra barn, mot pengar, mot karriär, mot berömmelse, mot människor vi ser upp till. Och de sammanhangen, de människorna, de ägodelarna kommer aldrig kunna vara ett liksom tillräckligt mottagare av vår tillbedan. De kommer alltid att göra oss besvikna. Men alltså i Jesus Kristus, i Gud själv, så finner våran tillbedjan det målet som den som vi faktiskt är skapade för. Och som sagt, det är både de som bara råkar vara där. Vem som helst kan trilla in i kyrkan, vem som helst kan trilla in i den här sändningen just nu och där börja sin vandring mot Gud. Och omedelbart börjar bli använd av honom. Deras vittnesbörd blir till välsignelse. Och vi har som sagt de visa männen som investerar tid, kunskap, studier, ekonomi på att få komma och se och tillbe den nyfödda kungen. Vilken tro, vilken förväntan
att bege sig iväg på en färd som tog dem förmodligen ett år fram och tillbaka för att få upptäcka det de hade längtat efter och bett om att få se. Och det får mig att ställa frågan, på vilket sätt planerar vi för att tillbe kungars kung och herrars herre? På vilket sätt gör vi rum för honom i våran jul, i vårat år, i våra liv? Gåvorna som de visa männen bär fram, de vittnar profetiskt om Jesu liv. Det är guld, tecken på kunglighet. Det är rökelse som var väldoft vid offer och vittnar om Jesu perfekta offer och hans felfria liv. Och det är också myrra som var något som användes för att balsamera och smörja in efter att någon hade dött. Och det vittnar profetiskt om Jesu död på korset. Och i detta så kommer du och jag och får en inbjudan att kom, låt oss tillbe. Låt oss tillbe den nyfödde kungen. Och det är precis, du kanske är som en av dessa visa män som ägnar större delen av ditt liv åt att studera, att efterforska, att söka sanningen. Eller så har du bara råkat trilla in. Du blir medbjuden, meddragen, hoppade in i den här sändningen, vad vet jag. Vem du än är så är Gud där för att möta dig, tala med dig. Och vi ska få sjunga nu tillsammans en lovsång som handlar just om detta. Att kom, låt oss tillbedja. Så var med och sjung där du är och ta emot Guds nåd och Guds frid in i ditt hem där du finns. Och låt oss tillsammans nu tillbe Gud. Och kom, låt oss tillbedja. Och kom, låt oss tillbedja. Och kom, låt oss tillbedja vår Herre Krist. Och kom, låt oss tillbedja. Och kom, låt oss tillbedja. Och kom, låt oss tillbedja vår Herre Krist. We worship the God who was, we worship the God who is, we worship the God who evermore will be. He opened the prison doors, he parted the raging sea. My God, he holds the victory. There's joy in the house of the Lord, there's joy in the house of the Lord today. And we won't be quiet, we shout out your praise. There's joy in the house of the Lord, our God is surely in this place. And we won't be quiet, we shout out your praise. We shout out your praise. We sing to the God who heals, we sing to the God who saves, we sing to the God who always makes a way. 'Cause he hung up on that cross, then he rose up from that grave. My God, still the rolling stones away. There's joy in the house of the Lord, there's joy in the house of the Lord today. And we won't be quiet, we shout out your praise. There's joy in the house of the Lord, our God is surely in this place. We won't be quiet, we shout out your praise. We shout out your praise. We were the beggars, now we're royalty. We were the prisoners, now we're running free. We are forgiven, accepted, redeemed by his grace. Let the house of the Lord sing praise. There's joy in the house of the Lord, there's joy in the house of the Lord today. We won't be quiet, we shout out your praise. There's joy in the house of the Lord, our God is surely in this place.
Där du är just nu så kan du få ta emot den här nyfödde kungen också i ditt hjärta. Jag skulle vilja be tillsammans med dig. Du som vill säga ditt ja till Jesus just nu, du som vill välkomna honom in i ditt hjärta, in i ditt hem, vart du än är någonstans, så vill du ta del av den här bönen, så bara öppna ditt hjärta där du är. Kanske du vill hålla fram dina händer på det här sättet framför dig som att du vill ta emot en gåva, så var med i den här bönen. Jesus Kristus, vi kommer till dig just nu och tackar vi får ta emot dig i våra liv. Tack Jesus att du som föddes inte bara var judarnas nyfödde kung. Du var hela världens kung. Och Jesus Kristus, vi tar emot dig just nu i våra hjärtan. Vi tar emot dig där vi är. Vi tar emot dig i våra liv. Och vi ber Gud att du ska välsigna var och en Jesus utav oss, Herre. Låt oss få gå i din frid. Låt oss få leva i din frid. Låt oss få upptäcka meningen med vår tillvaro som är att tillbe dig, att tjäna dig, att se upp till dig. I Jesu namn. Amen. Amen. Hörrni, det är så roligt att ni har varit med oss, så roligt att du har varit med oss på den här gudstjänsten. Självklart finns den tillgänglig att titta på nu när man vill. Härligt att du har varit med oss hela vägen hit. Jag vill bara säga också, om du vill skicka en gåva till vår kyrka så är du varmt välkommen att göra det. Du har Swish-numret på skärmen framför dig och där ser du också bankgiro. Så bara ta fram din telefon just nu och skicka en gåva till kyrkan. Varför inte ge en liten födelsedagsgåva till Jesus som ju vi firar hans födelse just den här helgen. Tack så jättemycket att ni har varit med. Och som sagt, nästa söndag, 2 januari, är vi tillbaka. Årets första söndag. Gudstjänst tillsammans. Nattvard. Så hoppas verkligen att vi ses då. Gud välsigna oss alla. God jul och en riktigt gott nytt år.